Kukalski, Simon Sandberg. Nu spelar de ju runt, fint Häcken. Och den där felträffen kan ju bli farlig. Det är rörigt där nere en stund. Aboubakari. Och det avslutet blev ju mycket mer än farligt. Det är ett mål till Häcken. I 22 minuten. Ja, efter ett bra tryck från Häcken så är det ett guldläge om man kommer ut med bollen och bara peggar upp den egentligen för Aboubakari som hittar igenom den där röran av spelarna. Vi ska också ursäkta Kristinsson som antagligen är väldigt skymd där. Ser bollen, vi ser på fotarbetet, han är skymd att han ser bollen väldigt, väldigt sent. Annars ska han naturligtvis ta en boll från det avståndet.